Hej igen och välkomna. Här är dagens projekt. Gamla rostiga plåtfälgar som har legat ute och ser för jävliga ut, rent ut sagt. Ja, går det att få ordning på detta? Eller är det bara att kasta det? Det ser ju nästan ut som att detta finns inget kvar av. Men vi gör ett litet försök ändå. Lägger några billiga kronor på detta så ser vi om vi kan rädda upp det. Ja, och här har vi då lite grejer vi har investerat i från Biltema. 20850 kanske artikelnumret är här på någon slipsats. Till vinkelslipen. Använt de här två. En sån cirkulär och någon roterande där. Annan historia. Och lite sprayfärg här då. Först en rostskyddsprimer och sen en fälgfärg. Kanske man borde ha en klarlack över här också, men ja. Det är bara en komponentsfärg så att man ska inte förvänta sig så himla mycket av det. Men med hjälp av de här grejerna då och några minuters slipande så landade vi på detta resultatet. Ser ju fortfarande inte så mycket ut för världen, men det ser ju redan bra mycket bättre ut än där vi började. Så ja, slipat av här. Cirkulärborsten är ju bra när man går runt hela alltet så här. Och sen den andra borsten när man ska komma åt lite grann in till och så. Jag har även slipat lite på baksidan här. För att det satt mycket rost där också. Det är ju kanske dels för att skydda de här mer än att få dem att se snygga ut. Och här har vi lite exempel på hur det såg ut innan då på baksidan. Rejält mycket lös rost. Och efteråt så är det mesta faktiskt borta här. Det har lossnat. Ser det genast mycket bättre ut. Så jag tänker inte göra en himla stor apparat av detta. Däcken är ju redo att kastas ändå. Så jag har maskerat bara lite över ventilen. Och ja, balanseringsvikten där får sitta kvar. Ta lite kartong bara och håller för här. Så får det komma. Det som kommer på däcken kommer på däcken. Ser ju för jäkligt ut med färg på däcken och så här. Men som sagt, de här däcken är ändå skrot. Så att ja, det får bli vad det blir. Ja, och min medhjälpare har redan skakat burken här så den ska vara väl skakad. Då börjar vi med lite rostskyddsprimer. Lägger man inte för tjockt i början här utan bara damma på lite första lagret så att det får någonting att fästa i. Och ivrig som man är så kan man inte hindra sig från att lägga på så att det täcker. Det ska det ju egentligen inte göra första lagret, men vi lägger på lite grann här så får det bli rinningar. Så. Och inte så himla mycket på däcken heller. Det var ju bra det. Så, då var det färg både på fram- och baksidan. Och det får torka lite granna. Och ja, hela däcken är inte röda i alla fall. Även om det är en del översprängning. Använder inget skydd alls här faktiskt. Så att jag är ganska nöjd ändå. Och ja, fortsättning följer. Nu sätter vi igång och slipar det här lite granna. Ser vi om vi kan få rent det här. Ja, kanske inte superlätt att se här nu i mörkret, men så här ser det ut efter slipningen i alla fall.
Och jag kanske la aningens mer energi på att slipa dessa än vad jag gjorde de förra här, de som jag redan har målat på, som stod bakom. Men jag tyckte det blev jädrigt nice i alla fall. Tyvärr kanske den här ventilen strök med. Men jag var lite för nära att slipa det här. Men, det går säkert att fixa en ny ventil. Så här blev det på baksidan. Så nu är det dags för lite primer här. Så har alla fälgarna primer på sig. Så blir det fälgfärg ovanpå det sen. Här har vi då resultatet efter primern är på. Det här är ju de två första. Så den har ju inte fått riktigt lika mycket slipning och färgen har suttit på lite längre. De här är ju de senaste slipade. Jag tyckte de blev riktigt nice. Det är ju såklart rostbubblor och grejer kvar här, för att det var ju liksom så ordentligt rostigt att det var liksom pittings eller vad man brukar kalla det i metallen. Men på avstånd ser det riktigt bra ut, men tittar man nära så är det ju liksom inte bra fälgar. Men, en rejäl uppsnyggning. Nu ska det på fälgfärg här, som är nästa steg. Så, och då var det lite färg på framsidan här. Baksidan var ju redan målad på den gamla färg här på baksidan. Och vi kan ju titta här på den andra. Så här bra blev det på baksidan, trots att det var riktigt grisigt här på de här plåtfälgarna. Så. Och det gör ju en väldigt stor skillnad här att man har slipat lite extra. Förarbetet är A och O i att få det bra. Så att lägg lite extra tid. Lägg kraften på att byta till en borste som kommer åt bättre. Så gör det sån himla stor skillnad. Och ja, det här är väl lite av ett bevis på att det är aldrig för sent att bättra upp ett par gamla plåtfälgar. Känns det som. För att de här var ju riktigt vidriga innan. Jag fortsätter att måla på här. Kanske vi kommer en sista visning här när jag har lagt ett extra lager på allihopa. Så att färgen täcker ordentligt. Ja, då står jag här med det slutgiltiga resultatet. Det här är ju de två senaste fälgarna. Man kan ju se här på insidan att här var det ju så allra bäst rostigt och det är ju pittings i metallen här, så att det syns ju igenom. Det här kommer ju rosta och få färgen att släppa och så igen. Men just nu ser det jäkligt bra ut. Och det här kommer ju sitta kvar ett tag. Framsidan. Jäkligt bra blev den, får jag säga. Inte perfekt. Det är lite blött här nu också. Men ja, det ser ju bra ut i år i alla fall. Och ja, det kommer förmodligen hålla ett tag. Om inte för evigt, men vi har ju förhindrat att de här fälgarna går ner sig helt och hållet med den här färgen i alla fall. Vet inte om vi kan se någonting här i de två första jag gjorde som jag inte slipar alls lika mycket på. Och ja, de ser ju ut därefter, men det är ganska okej det också. Och vi har lite åskådare här också. Man ser ju här framförallt, så här såg det ut. Här har jag knappt slipat då vid ventilen. Så ser det ut. Här, och om det är någon som undrar hur kommer det här se ut om några år. Och nu var ju de här fälgen lite sämre, men jag har ett par andra plåtfälgar jag har målat. Som nu har varit ute och rullat ett par år. Så jag tänkte vi går bort och kika på dem. Ja, här har jag en gammal målad fälg. Det här är bara slipad med skruvdragare då, så inte alls lika bra. Och här har ju rosten kommit igenom igen då. Men i stort så ser ju fälgen bra ut. Och ja, när det är sånt här läge, eller kanske lite tidigare, så kan man ju bara snabbt slipa av det igen och måla på en gång till. Så blir de ju snabbt bra igen. Så att ja, nu var den ju tyvärr väldigt smutsig här fälgen då kanske. Så att kanske inte var så bra exempel, men ja, det här, så här långt förgånget blir det på ett par år.
Och den jag visade innan kanske är den värsta. Det här är en annan på samma bil då. Så ja, den ser lite bättre ut. Så jag tycker definitivt det är värt att lägga den här kraften och mödan på det här. För att få det bättre. Och det håller. Så även om man bara målar med en komponent och så här så, och slipar inte perfekt. Behöver inte blästras och behöver inte hålla på så jädra mycket. Det blir bra med detta också. Ja, glöm inte att prenumerera och gilla och kommentera. Så ska vi ge oss på ett par aluminiumfälgar här nästa gång kanske. För att se vad som blir av det. Kan vi få ordning på sådana också med väldigt enkla metoder i frågan. Vad tror ni?